Frinseriade! Frinseriade programmet är ju ett koncept som vi har gått med i. Med färdiga rastaktiviteter, ett ledarskapsprogram. Och Anna har ju också den här utbildningen och arbetat med det här tidigare. Så att det gick ju snabbt för dig att köra igång. Kan du berätta lite om det här konceptet? Ja, det är ju för att öka tryggheten på rasterna. Att alla kan känna att de alltid kan vara med. Så ser de en trivselledare så får man alltid vara med. Ja, och öka fysisk aktivitet, struktur, respekt och vänskap. Varför vill du bli trivselledare? Det här kan vara lite konstigt. Man får en pris i slutet. Det är lite nice. Hur är det att vara trivselledare? Ja, det är så kul faktiskt. Hur lär ni er lekarna som ni gör? Vi har ett papper där uppe. Då läser man på det. Det kommer se reglerna av det. Och så är det en bild vi gör. Vad gjorde ni på rasterna innan? Jag brukade mest gunga. Hade tråkigt. Är det roligare att ha bestämda lekar på rasterna? Ja. Mm. Har de här aktiviteterna förändrat hur barnen är emot varandra och så på rasterna? Dels är de ju mer aktiva på rasterna, så det är mycket mer rörelseglädje och lek och skratt. Och de har funnit varandra vid klassgränserna, så att det blir ju en bättre gemenskap på skolan. Ja, det skapar ju trygghet att man lär känna varandra. Och en del är med att titta på lite grann, kanske första gångerna, och sen så är de med nästa gång de känner igen att det återkommer någon lek som de har spanat in tag. Vi har ju ett schema som sitter uppe hela veckan så de vet vilken lek som ska köras, vilken rast. Så en gång i veckan så kommer trivselledarna på möte och så diskuterar de vilka lekar. Och hinner man kan man ju diskutera regler och hur det har gått tidigare och ja, om de vill ändra på någonting. Och de får ju välja vilken lek de vill. Alltså att de ska tycka att den är rolig och de ska kunna förklara leken och de ska delta själva. Hur väljer ni vem som ska vara trivselledare? Ja, nomineringar och sånt som man får välja. När vi valde trivselledare så fick man skriva en lapp allihopa vilka de tyckte skulle bli trivselledare. Ja, och så fick man se vem som fick mest och vilka som passade och så. Blev ni glada när ni blev utvalda? Mm. Ja. Har ni märkt någon skillnad i klassrummen sedan ni började med de här lekarna? Ja, men det skapar ju trygghet och studiero om man kan umgås med alla, man känner sig trygg, ja, man har varit med och aktivt i lek. Och minskar ju konflikterna på rasten och då blir det ju lugnare i klassrummet och studien också. Vilken är den roligaste leken tycker ni? Kysset. Ja. Game Changer är ju rolig. Jag gillar Masterminds. Game Changer skulle jag säga.